Här har vi Andreas, står nu och planerar lite grann. Jag kom in, jag går in snart och hjälper lite grann. Tipsar lite grann. Är det hela med bulten eller? Ja, det är det. Grejer. Vad säger du då? När det är ett pass, då är jag väl klar i tretiden. Men då brukar jag passa på att träna lite själv. Jag har som målsättning i år att inte vara den tjockaste materialen i Allsvenskan. Och det, det tror jag brukar inte vara något problem om man ser så omkring. Ska vi se här, då får jag välkomna er till lagledarrummet. Som består av ett stort kassaskåp och ett skrivbord. Kassaskåpet är bakom mig. Inga pengar i det heller kan jag tala om. För er som tänker så, aha, nu har vi gått jätterika så ska jag komma dit. Så är det inte.